den för? Ja, det är The Book. Ja. Det är din The Book med inslag av oss. Och bara, och sidorna blir bara mer och mer. Vi ringer förlaget hela tiden. Nej, vi måste ha ett par sidor extra. Och så lägger vi på och så ringer vi igen. Så att vi vill egentligen, alltså, där finns så mycket recept. Ja, men det här är Dream Team. Det här är mina närmsta. Benny och Bibi är så jävla duktiga på smak. Man vill försäkra deras smaklökar. Och Charlie är jätteduktig på sitt. Och det är en trygghet också. För man måste hela tiden, det ändras. Man ser recepten som vi har där ute på papperna. Det skrivs och det kladdas. Det ändras hela tiden. Det är en ständig dialog om maten. Och sen måste man ha roligt. Och det måste gå fort. Här är spisen. Det här är då en... alltså det är faktiskt allihopa. Det är en fantastisk spis. Alltså den här, vi behöver tjusiga kök med induktion och allt sånt mög. Behövs inte. Det här är en gammal häck. En gammal fläkthäck. Här har vi köttfärslimpa i ugnen. Och det är rätt så bra också att ha en sån här fjärtespis. För att vi testade verkligen från den absolut worst case. Vi gör en stor bild och så tar vi en nära. Precis. Det ska vara lätt, snabbt, nytt, mycket smak. Det ska vara den där färsen på fem olika sätt som man gör. Så att, ja, det är viktigt. Allt som är på tallriken har en funktion. Inte massa sånt lull. Pss, det går inte av. Man liksom ger varandra utrymme och rum. Man växlar liksom. Det är någon slags tyst överenskommelse, tänker jag. Ja, men det är lite att man litar på varandra. Charlie vet sin sak och sen ibland så slåss vi om små prylar. Jag vill att det här ska bli en bok som ska leva länge. Den ska inte hamna på någon rea eller någonting. Den ska användas och det är inte bara att laga massa mat. Jag menar, laga massa recept. Det kan vem som helst göra. Här handlar det om att gruppera det, att göra det lätt att förstå. Det ska inte finnas det värsta jag vet med bilder som man bara, eller kokbörs som bara, vad fint, jättefint, och sen så går man vidare. Alltså, snygga bilder på mat, det kan någon annan göra. Det är viktigt. Här är då, det är Ramlösaparken. Här har jag sprungit som barn, tandlös, hånglat vid diverse träd. Det är klart man har. Här har man gjort slut med killar, helt mycket i denna parken. Man gick här, bara du tror det, jag gör slut. Många krossade hjärtan. Många krossade hjärtan här. Och många lyckliga hjärtan också. Jaså? Inte bara en? Nej! Det skulle vara veta. Ja, men det är klart att det spelar roll var man är någonstans. Så att man inte bara är en stel studio. Det kommer folk hela tiden. Min pappa bor nära, ibland dyker han upp. Ja, men det är sådär. Man får sticka iväg hämta barnen. Ja, det är viktigt. För mig är det viktigt i alla fall. Det är olika hur man jobbar, men för mig är det.